به شما رو، به شما یا. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TV:n så. En YouTube-serie att ha som tidsfördriv när du äntligen lyckats natta ungarna och det är lite tyst. Och du vet att det ligger Duplo på golvet framför dig och att du kommer att trampa på det sen. Men du accepterar din situation och sätter dig i soffan en stund och tittar på någonting som du vill. Och stänger av hjärnan. Du orkar inte gamea själv kanske, så då låter du någon annan göra det. Hand upp, jag fixar det. Christian Hedlund här. Du, det här är fortsatta genomspelningar av Limbo, höll jag på att säga. Limbo finns i den här serien. Det här är fortsatta genomspelningen av Brothers, A Tale of Two Sons. Limbo-genomspelningen är färdig. Det finns en spellista med massor med avsnitt från Barnen har TV:n, så jag skulle rekommendera det. Men nu drar vi vidare i den här världen. Det där var ju lagom mörkt, och det här är... otroligt vackert. Svårt att inte stanna upp och titta på det där. Den här historien tar... Jag vet inte vad jag hade förväntat mig. Jag hade kanske inte förväntat mig det här dock. Die. Sa han die? Det känns ju rätt. Och det var ena svarta motorer. Haru Saiki. Han mår ju inte bra, gubben, alltså. Det är mycket mer vemodigt det här spelet än vad jag trodde. Ännu mer stämningsfullt än vad jag trodde också. Vad är det? Det vargar. Hallå? Hallå? Någon som tänker... De vågar inte komma nära elden. Det såg ju... Ja, jag har hört Peter dokumentärer om kolmården. I know, shit. Nej! Oj, skuggorna var ju ashäftiga. Har de inte? Okej, de måste gå tillsammans, så mycket förstår jag. Oj, slå inte lillebror i huvudet här med det där. Skuggorna gillade jag jättemycket. Han gömmer sig där, jag såg det. Håll det tätt, lillebror. Oh! Oj! Nej. Som sagt, ännu mörkare än vad jag trodde. Shit, det här var jag inte beredd på. Det som såg ut som en sån munter saga förut. Okej. Okay. Inte. Och du, dra iväg vargen! Det där gick ju bra. Och så kom vi till en kyrkogård mitt i natten. Trevligt! Trevligt! Och då gav du... Tänk om du behöver gå ut i mörkret. En bänk här i alla fall. Ja, väldigt vackert. Väldigt dystert. Den sista viloplatsen. Och det är inte hit... Oj! Du... Oj, fick en achievement för det. Spännande. Det är roligt med sådana grejer, för att jag tittar ju inte. Alltså det här var inte planerat att jag skulle gå dit och titta. Men så när man väl tar sig tiden och stanna upp och gör det där så...
Ja, jag borde kanske ha gjort det mer. Ja! Till exempel så här. Finns det någonting här inne? Nej. Och det var någon här inne. Eller? Oh. Det här kanske var dumt. Wen hadi ari atama fi. Okej, han kommer visa i alla fall. Jag hörde typ att det jag skulle göra, vi hade inte kommit igenom grinden. Seriöst, hade jag varit han och bott på kyrkogården, alltså även om jag inte tror på att de döda kommer tillbaka, så hade jag ju skitit på mig. Om hon hade knackat på dörren mitt i natten och bara... Då hade jag kommit mer än en lykta till dörren, kan jag säga. Så, vad var det jag sa? Vad var det som... Vi åkte i vattnet då? Jaha. Så. Frid på bror din. Lyktor. Oj, oj, oj. Är vi båda här nu? Jag håller i lillebror som bara den. Hjälp, hjälp, hjälp. Oj, vad mycket vatten då. Oj, oj, oj. En bänk! Silla bänke! Nu är det. Vem har lämnat de här fina, vackra ljuslyktorna överallt? Svara. Oj. Oj. Det är som sådana här, vad är det, thailändska rislyktor. Typ. Ish. Otroligt vackert. Jaha, men... Vadå, det kan inte vara meningen att vi ska glida vidare? Nej, det kan det inte vara. Så ska det vara. Gå på varsin sida. Så. Nej, men här har vi varit, va? Härifrån kom jag. Ska vi gå ner då? Okej. Bara om vi inte glider ner för berget här, för det känns oroväckande. Det skulle vara halt, liksom. Nej. Alltså, ibland strugglar jag ju med kameran, kan jag säga. Aha. Ja, okej. Okay. Lille pojken, kan du göra så? Yes. Ja, då får ni gå på sånt där. Kameran är ju lite bångslig ibland i och med att man... Vad är de? Nej! Jag måste till honom. Han kan ju inte simma, ung jäveln. Nej, nej, nej. Men vad ska jag göra då? Okej, jag kan inte styra. Då så. Jag blev alldeles för orolig där. En sekund. Alltså, kan du ge honom en hundradel, eller? Ah. Är det träd med händer? Det ser ut som träd med händer. Oh, say what? Det är träd med händer. Det här spelet blir bara bättre och bättre. Det här gick en väg som jag inte trodde, alltså. Nu förstår jag vad jag ska göra, men... I love it! Den här sagovärlden blev bättre än vad jag trodde. Nu styr jag ju lillkillen så att han inte kommer för nära de här... Treebeards... Lavskäggens sura kusin.
Oj, oj, oj. I'm an inch, and the inch are going to war. Little orc. Men vad ska jag komma? Nej! Hur fan skulle jag... Nej, det där kunde jag inte räkna ut. Simma neråt. Åh, vad långsamt det går. Så. Åh, vad segt det går. Paniken. Nu wobblar världen. Han var ju på andra sidan och är tillbaka. Nu kommer han kunna se spöken! Nej, hitåt ska vi definitivt inte. Men jag var tvungen att prova. There's something in the water. Väldigt... jag bara väntar att Galadriel ska kunna komma vandra runt ett hörn här snart. The way is shut. Är det en jätte? Var? Saker jag inte skulle göra om jag hittade en jättehand i skogen. Ah, what the f... Det är hans mamma. Härligt levande blick. I see you, son. Det är någonting som är weird där. Där är pappan. Naja. Okej, om hon blinkar till och blir ett skelett helt plötsligt så är jag, då är det årets spel. Naja. 2000 när den släpptes. Oh mamma. Ja. Naja, hjälp mig. Vad händer? Det var bara en dröm. But a fucked up one. Jag tror att ni har varandra. För det kan jag säga. Det ni går igenom är inte easy street alltså. Jeebus. Jaha. Let's do this. Nu är någon som står och... Ska han hänga? Stoppa honom! Stoppa! Nej! Maru Hadi! Ta! Ilo! Kalini! Va? Lamot! Shit! Nej, illa ta! Det är hans familj har dött. Hon... Resa. Vem har gjort... Det här spelet blir ju mycket... Nu!
I am intrigued. Shit, det här går en väg som jag... som jag... inte trodde. Wow. Vi hade ju kunnat ignorera det där också, men det gjorde vi inte. Jag är en sån gamer, så hade jag, när jag spelade där så hade jag ju aldrig kunnat bara hoppa över det. Jaha. Vad ska jag göra här då? Jaha, jag kanske ska ta er i de här bladen eller någonting. Jag provar. Det här blir jättesvårt. Jag kommer att ramla. Jag vet inte vad jag ska göra. Aj, aj. Jag måste ta mig över till andra sidan, eller hur? Ja, det måste jag göra. Okej. Okay. Nej. Ska jag hoppa ditåt då? Jesus, det här kommer ju... ja. Yeah! Kan jag säga, det där var ju typ årets... årets akrobatgrej, kid. Hoppa ner där. Nej, det gör vi inte. Så jobbar vi inte. Och så veva. Detta! Alltså, de är smarta pusslen också. Jag blir... spelet, framförallt storymässigt, så börjar det här spelet överraska mig enormt. Och jag inser hur väl lämpat det är till den här, till den här spelserien Barnen och TV:n. Men pusselmässigt är det ju också enastående. Alltså det, ja. Hatten av. Oj. Where was gone? Är det någon i fönstret? Långt ner. Förlåt, jag säger ingenting för att jag är helt tagen över den grafiska stilen, estetiken. Ja, det är väldigt fint. Jobbar verkligen med sina styrkor. Dali. Salvador. Nej, ingen rinnande klocka på taket. Det är inte han. Måste tänka på någon annan. Martin. Fast han heter Dalin. 0% humor i den referensen. Dit upp ska vi naturligtvis. Vi måste förbi jätterna. Tror jag. Kunde man gå hit? Oj, okej. Okay. Jag tror att de här är aggressiva. Jag fick bara en känsla av att de var aggressiva. Vi kan kolla. Hej, nej! De ser inte snälla ut direkt. Vi testar. Eller? Ja. Oh, yeah! Det här trodde jag inte. Men, oi! Goat Simulator! Ja, har du några som kan bergsbestiga så är det ju jätter. That's science! Jättekul! Livsfarligt! Alltså den som har burat in de där jätterna kommer inte bli så glad. Att ni snodde dem och red upp ett berg. Ja, ja. Kanske den personen ni träffar nu. Där är någon. The fuck? Hej! Han har horn! Einstein.
Mhm. Ska vi då? Dit? Nej, jo. Måste nog fånga det här. Nej, kan du slänga över det till mig eller? Hur gör vi det här? Åh, oh, jävlar! Okej, ja det gjorde vi. Bästa kastet i år, måste jag säga. Nej men, hörru. Ta hjulet för fan. Unge. Så. Hon är Danai. Danai hon. Varför inte han? Kan han inte lillen bära det? Nej. Då provar vi med han då. Vad fan? Ja ja. Nu då. Jag kommer inte närmare sådär. Om du står där och väntar nu då. Kan jag slänga till dig då? Vad som kastar till en blind höna. Ah, det var roligt. Det såg jävligt kul ut. Om inte annat. Så. Är du Einstein? Ska du ha hjälp eller? Tack. Nej, inte det. Ska du springa nu med dina ritningar? Vad fina mattor har du i alla fall. Alatia? Hia! Mali! Sa! Il! Wenda hi! Alatia? Hia! Mali! Sa! Okej, så att vi ska flyga. Okej, och hur gör vi det då? Vi springer upp hit, vi springer upp hit. Jag såg en trapp. Här. Vad händer i den trappan här om jag gör... Han orkar inte. Orkar du veva då, pojk? Det här är ett instrument. Okej, okay, det här kommer säkert användas sen. Först här då. Ska vi göra inbrott hos gubben? Nej, vi går ner till hans evighetsmaskin. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och den startar på ett kick till makalös manik. Okej, okay, jag ser ett tänt ljus om någon har gått därifrån. Gör inte sånt. Där är en lång bro. Det värsta med sådana här klistermärken man har på dörren. Släck ljusen. Jo, men jag blir ju van att det där klistermärket sitter där. Det funkar liksom inte. Ska vi landa där? Ska vi landa på den där? Jag har frågor. Ja. Hej fågel, vänligen. Det var fin. Jaha. Ja. Om han är okej okay med att vi bara tar hans flygmaskin så sure. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra det, men... Saker jag inte skulle göra. Okej, de flyttar för att... Oh, okej. Men den här flöjten, den superflöjten han hade då? Okej, den... Okej, de gör så... Oh, hjälp. Oh.
Okej. Okay. That was not good. Oj. Vi landar här bort. Var landar vi någonstans? Jag försöker komma hit. Förbi den här. Ah! Det gick bra. Men blir Einstein inte ledsen nu? Det här är jättespännande. Jag ser en fågel. Jag ser ett Kommer Einstein bli förbannad? Kommer pojkarna hitta det de söker? Kommer flygplanet att repa sig? Frågor utan svar. Ah, bra, säkra. Jag gissar eftersom de är säkrade nu så kommer en av de där plopparna eller någonting rasa och så kommer de hänga. Kommer bli hängande. I promise ya. Men det sker i nästa avsnitt. Du, tack så mycket för att du kollade. Det här tar ju vägen. Det tar vägen. Det kan man väl vara överens om. Jag hoppas att du fick en stunds avkoppling i alla fall. Och kanske lite så här, det här är bättre än vad jag trodde. För så känner jag. Hur som, så är jag glad att du kollade. Ta hand om dig. Kolla fler avsnitt i serien. Eller bara ha en fortsatt grym kväll. Må så gott, så ses vi i ett avsnitt framöver. Bye bye.